Hopp, hopp, älskar lekbusstoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. Det är morgon. Hackspetten Hackack kommer ut från sitt hus. Åh, en fjäril. Hackack, vad fin du är. Hej hej. Vad är det där nere? Det är en kulram. Vill du leka med den? Kulorna snurrar runt. Kulramen ger ifrån sig ljud, som en skallra. Hur ska man använda kulramen? Vet du inte det? Åh, du kommer nog på något. Hackhack åker på kulramen, som en skateboard. Och snigen använder kulramen som en rutschkana. Hackhack vill också prova. Yippie! Var det roligt? Hackhack, vart är du på väg? Vill du åka på kulramen ner för en stor rutschkana? Det är farligt. Hej hopp hopp. Fort, rädda Hackhack. Oj då, hoppsan. Kulramen gick sönder. Men nu, fåglar, ska ni plocka upp dem? En. Två. Leta efter fler fåglar. Tre. Fyra. Hackhack har hittat många kulor. Fem, sex, sju, åtta, nio. Bra gjort, Hackhack. Åh, kulorna är överallt. Trä upp dem på en tråd. Den är färdig. Hopp hopp har trätt upp resten av kulorna på en tråd. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Och var är den tionde kulan? Den kanske är bakom granen. Hopp hopp har hittat den tionde kulan. Va? Det har Hackhack också. Det där är ingen kula. Det är en snigel. Titta, kulorna på tråden ser ut som en larv eller en mask. Kulram. Nu är det dags att sätta tillbaks kulorna på kulramen.
Nu kan ni räkna någonting. Bär till exempel. Hopp Hopp har ätit en jordgubbe. En. Hack Hack har två bär. Två. Ni fåglar är väldigt bra på att räkna. Hopp Hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort hopp hopp hopp. Gömma sig kan han, oj oj. Titt ut. Titt ut. Uggleungen Hopp Hopp. Det här är Uggleungen Hopp Hopps hus. Här är Hopp Hopp. Han springer mot oss. Hej Hopp Hopp. Vad är det som står på din gräsmatta? Det ser ut som en... potta! Ja, en väldigt bekväm, användbar och fin potta. Ja. Åh, ballonger! Det är hackspetten Hackhacks födelsedag. Hopp Hopp ska ge Hack Hack en potta i födelsedagspresent. Han ska slå in presenten i en vacker låda. Hopp Hopp har två lådor. Lägg pottan i den stora lådan. Eller får den plats i den lilla? Den stora! Den stora. Bra idé! Bra gjort! Hopp Hopp, vad ska du säga till din kompis när du ger honom presenten? Grattis på födelsedagen! Ja, precis. Du kan åka till Hack Hack. Han väntar säkert på dig. Hackspetten Hack Hack. Grattis på födelsedagen! Hack Hack sprang ner fort. Här är din present. Hack Hack vet inte vad det är. Nej, det är en potta. Du ska inte ha den på huvudet. Du ska sitta på den. Så där. Vill du inte ha den? Hack Hack lägger en ballong i pottan. Vad ska han göra om han måste gå på toaletten? Födelsedagstårta! Ljus! Hopp Hopp, du hittade ett ljus. Kan du sätta det på tårtan? Oj! Var är hackspetten Hack Hack? Där är han, bakom trädet. Det verkar som att Hack Hack måste gå på toaletten. Potta! Sätt dig, Hack Hack. Det gick! Bra gjort! Hopp Hopp är jätteglad för din skull.
Ni kan fortsätta med födelsedagskalaset. Hurra! Hackhack, vad duktig du är! Hopp, hopp, älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Hopp, hopp. Hej, hopp, hopp. Hej, hej. Vad är det där? Såpbubblor. Åh, uggleungen ska blåsa bubblor. Det fungerar. Bubblorna svävar uppåt. Bubblorna svävar väldigt högt. Högre än fjärilen. Nej. Hallå där, Hackhack. Titta vad många bubblor. Tycker du om att spräcka dem? Hackhack, fånga dem här. Hopp, hopp, blåser fler bubblor. Och Hackhack ska spräcka dem. Myggan har också sett bubblorna. Åh nej! Den spräckte en bubbla. Och en till. Hackspetten Hackhack vill inte alls leka med myggan. Har du någon plan, Hackhack? En hov. Hackspetten tänker fånga myggan. Det är inte lätt, men det är kul. Myggan är väldigt smart. Hackhack, kan du fånga den? Miss. Hackhack, var försiktig. Åh, såpbubbelflaskan har vält. Den är tom. Det gör inget, Hackhack. Hopp, hopp har en plan. Nu åker vi! Hackspetten och ugglan åker hem till Hopp Hopp. Och myggan flyger efter dem. Vatten! Tvål, bubblor. Ugglan verkar ha en plan. Han tänker göra en ny såpbubbelblandning. Vatten. Tvål. Hopp hopp blandar tvål och vatten för att göra och ett sugrör. Ugglan blåser bubblor. Åh, titta vad stora de är. Nu är det Hackhacks tur. Ta sugröret. Vilken jättebubbla. Myggan är tillbaka. Den lilla hackspetten kämpar för att fånga den.
Har ni sett små fåglar? Bubblor! Massor av bubblor. Hack-Hack har upptäckt att han kan blåsa bubblor med nätet. Nu finns det så många att inte ens myggan kan spräcka alla. Oj, myggan verkar vara trött. Ska vi leka lite mer? Hopp, hopp, blåste en stor bubbla. Och Hack-Hack blåste många små.